Hon är en duva som dansar på dunkuddar, en ros och ljuvat, allt är till gull och nuddar. Hon är prinsessan i en otrolig saga. Hon är en fjäril som flyger runt på Haga. Hon finns i drömmen, hon är där hela natten. En natt med henne är nog den största skatten. Hon kommer till mig och gör mig mera lockad. Men när hon pratar, då blir jag rent av chockad. Som var ska vi sova i natt? En lägenhet med två. Om du vill leka pappa, så var hon slösa med tiden. Och får neka vad vi egentligen båda vill. Var ska vi sova i natt? Jag har en skamlig idé. Var ska vi sova i natt? Ja, du kan väl följa med. Låt oss få dig på det klara. För jag bor ju bara ett par delar ifrån. Men nu vad hände? Vad var det? Min dröm den vände, hon blev till en vanlig tjej. Det känns rätt medrätt att hon tog första steget. Hon fick ett försprång på grund utav min feghet. Nej, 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 nej.